Hallå, hallå, fredag. Då ska vi givetvis ha en liten fredagsfräckis i vanlig ordning. Ja. En gammal god historia, den är säkert en 40-50 år gammal, men en gångbar än. Ja. Det var den äkta mannen, han var på väg hem från jobbet lite tidigare för han mådde inte riktigt bra. När han öppnar dörren och kommer in så blir han alldeles chockad. Där ser han sin fru omslingrandes runt en man. Han blir ju alldeles vansinnig. Men vad håller ni på med? Så tittar han på sin fru och säger: snälla älskling, hur kan du göra så här mot mig efter alla år? Frun hon vänder sig bara lugnt om och så säger: men snälla du, den här stackars mannen, han bara ringde på och så frågade han om det var någonting som min man inte längre använder. Oj, stackarn. Hej, tack och hej, leverpastej, puss och kram.